Ja, han gjorde succé i Game of Thrones och har spelat i Fast and Furious. Men imorgon så har ju den nya Beck-filmen premiär. Och där får vi återigen se Christopher Hivju i rollen som Steinar. Titta här. Josef! Josef! Välkommen, Christopher. Tack. Välkommen. Vi blev så oroliga när vi tittade på ditt Instagram för några veckor sedan när du var helt renrakad. Vi tänkte, skulle vi ens känna igen dig? Men du är på väg att odla tillbaka skägget. Ja, alla vill att det ska tillbaka. Ah. Jag kan planera för det. Du planerar för det. Varför rakar du av det? Nej, det var en ny rolle. Mitt utseende följer mina roller. Och grunden till att jag hade skägg i 6 år var för att jag gjorde Game of Thrones i 6 år. Mm. Så ja, nästa gång så har jag hanekam. Allt för konsten. Du, om du ska sälja in den här nya Beck-filmen då, till tittarna. Vad är det man kommer att få se och hur bra är den? Ja, nej, alltså, jag såg den igår och jag är väldigt stolt av den. Den är en varm, klassisk Beck-film som tar utgångspunkt i en loppis. Ja, det är verkligen en Beck-film som folk kommer att huska, tror jag. Den är väldigt fin. Du har gjort några stycken nu. 12. Är det lika roligt fortfarande? Alltså, Beck är helt fantastisk, för det är, alltså, en ting är att det är ett fantastiskt krimhantverk. Mm. Men för mig så handlar Beck lika mycket om, okay, vem gjorde det? Det handlar inte om varför gjorde de det. Mm. Så det är en slags djup mänsklighet där, hvor i Beck-universet så existerar inte ondskap som ett problem, men ondskapen är något som uppstår på grund av oheldiga situationer, för det är vanskligt att vara människa, för det ena för till det andra, och det är liksom den mänskligheten där, den blir man aldrig lei av att undersöka. Mm. Och förstå det där bakom. Om du jämför Beck-produktionen då med andra såna här stora produktioner som du har varit med i, Fast and Furious, Game of Thrones, vilken är skillnaden? Alltså på stora produktioner så är det väldigt många människor. Det är Gry och jag. Det är väldigt många människor och det är väldigt mycket, det är vanskligare att börja improvisera och finna på ting och sånt. Man gör det man har planlagt att göra. Men Beck, så är vi med och skapa det. Då mötes vi i morgon, går in i glasburet och så jobbar vi med scenen och kastar repliker om varandra och så går ut och filmer. Så det är friheten man har då, att skapa. Mm. Var det en självklarhet att tacka ja från början när du fick frågan? Alltså, Beck är ju, alltså, jag har vuxit upp med Beck. Så för mig så är ju detta en av de äldste märkevarorna av kvalitet då. Så jag var väldigt begeistrad för att bli med och begeistrad för att vara med. Och det är ju, alltså, vi är färdiga med att göra 50 filmer. Så det är ju världshistoriens längst levande filmfranchis. Ja. Det är häftigt. Det är häftigt. Ja. Och den visas i hela världen. Alltså, ja. Visas i USA, visas i England, där den är jättepopulär, ja. Tyskland, Sverige, Luxemburg och så där, och så det är ju ett stort publikum. Mm. Om vi ska prata lite om din karaktär då, Steinar, som jag tror alla vi som gillar Beck, man gillar ju Steinar. Men hur har han det, tror du? Hur mår han det egentligen med sin familj och allting? Nej, alltså, han har varit igenom mycket, Steinar. Mm. Han kom ju till Sverige som efterforskarnas Northug. Och så blev han chef i Beck-gruppen, och det var han väldigt dålig på. Han har varit igenom, fick familjen över, haft mycket familjeproblemer. Han har haft mycket angst förhåll till en episode, förhåll till en skyting. Så han har varit igenom mycket, men nu så är Steinar på ett väldigt gott sted. Nu är han bara glad.
Vill han bara lösa mordet? Vad skönt för Steinar. En positiv Steinar i den här filmen. Mm. Ja. Men du, hur var det, alltså, hur stort är Beck i Norge? Det är ju väldigt många länder som sagt som har tagit del av de här filmerna. Men du säger att du var lite under uppväxten så fick man se de här filmerna också. Hur stort var det för dig att bli en del av Beck? Nej, men det är ju lite sån, jag har haft liksom den glädjen av att, alltså, jag kom in i Game of Thrones i säsong 3, Fast and Furious var det film nummer 7, nej 8. Mm. Beck kom jag in på film nummer, vad var det, nummer 32. Mm. Alltså, så det att komma in i ett filmunivers som du känner så gott allerede och som du beundrar, som du älskar, och så plötsligt så är du där. Det är alltid lite sån klypsa i armen. Ja. Jag är in i TV:n. Ja, det är häftigt. Ja, det är gött. Det är gött. När du är i Sverige, är det Beck man förknippar dig med, eller är det Game of Thrones eller någon annan roll? Ja, det kommer lite an på åldersgruppe. Ja. Men akkurat nu är det ingen som känner en för någon som helst. Jag har tagit på tjeck. Ja. Men du märker att folk gillar dig när du är i Sverige. Ja, då jag för att Sverige är min andra nation, helt klart. Ja, du är mest kända norska skådespelaren sen Jon Skolmen, skulle jag säga, som var superstor i Sverige. Man får alltid förklara det när man är i Norge. Han lagt en film som heter Plastikpåsen. Ja, det var fantastiskt. Ja. Mästerverk. Men du, Game of Thrones upplevelsen då, vi har pratat mycket om Beck, men hur var den? Ja, det var ju en 6-årig period av mitt liv. Ja. Men nu är det ju gått nästan 3-4-5 år sedan vi var färdiga. Mm. Men den lever vidare. Jag möter framdeles unga människor som har sett, jag har akkurat sett 7 säsonger av Game of Thrones, som uppdagar det på nytt. Så den lever vidare, och det var en fantastisk upplevelse. Mm. När man, ja, vi kände att vi lagt något bra. Och måtte fortsätta göra det. Mm. Men var det skönt när det tog slut till sist? Alltså, när du har gjort något i 6 år, många hade varit i det 8. Mm. Alltså, det är en så stor del av ditt liv. Mm. Och vi kände att vi hade gett allt. Och jag kände att jag hade gett den rollen allt jag kunde. Mm. Så jag kände att jag hade liksom, att jag var förnöjd. Men du, den här Cocaine Bear som du också är aktuell med. Ja. Vad handlar den om? Nej, alltså, det är en väldigt tullete, blodig, humoristisk film. Som bygger på en sann historia, eller hur? Riktigt. I 1985 kom det ett fly över Tennessee, hvor en narkosmugler hoppet ut med en fallskärm och massa kokain. Han gick i backen, men kokainet fant en björn. Mm. Och den björnen började spisa det kokainet. Mm. Och det... Sånn skal man ikke gjøre. Nei, og der har vi bjørnen. Så det som skjer er jo at den, i vår historie så møter den jo da mennesker. Ja. Som i virkeligheten så gjorde den ikke det. Men i vår historie så gjør den det. Og det blir kaos og blod og galskap. Bland annat så møter bjørnen en norsk turist. Som ju du spiller. Det stemmer. Vad är det för karaktär? Det är en norsk fjällturist som är på tur och gläder sig till att se, få finna upp naturupplevelser. Och det får han. Filmen är ju inte allt här i livet, även om det är väldigt mycket. Du har ju ett fritidsintresse, eller stort intresse, det är så här diskgolf. Berätta, varifrån kommer det? Nej, det är ju den mest vuxna sporten i världen. Alltså det är ju golf bara med en frisbee. Och så man kastar den upp i kurvor. Och detta är en sport som växer mer och mer och mer, och jag har blivit helt besatt av det. Ja. Vad är det som händer? För när vi pratade inför den här intervjun så berättade du att dels så får man ju vara ute i naturen, men så får man också skrika och vråla hejvilt. Är det vad du håller på med? Alltså, för mig så är det väldigt emotionellt. Där kommer den disken, inte sant? Och så skriker jag, håller på. Alltså, på en att det går i vann, inte sant? Det är väl förfärligt. Alltså, du ger utlopp för... Ja. Är det svårt då? Vi har ju några så här. Ja, det är tre olika. Jag har till med min egen här. Vilket ja, här ser du det med lite ansikte. Har du alltid den med dig? Alltid med mig den.
tillfälle jag ser en ful och då med kastet det. Om du ser en papperskorg då, vi har en där borta. Ja, riktigt, riktigt, riktigt. Ja. Blir du sugen på att försöka träffa eller? Ja, men så du måste prova det då. Ja, absolut. Ja, ja. Okay. Absolut. Så då ska det få du för den. Okej. Okay. Du får den som var så fin. Tack. Ja. Ja, då så är ju då det man gör att du ska, det är egentligen ganska enkelt. Du ska du måste få den att spinna då. Spinna sån. Okej. Okay. Ska du få den till liksom landa upp i där. Åh, oh, snyggt. Oh, snyggt. Det kom inget vrål, men... Så ja! Oh! Känner du det? Känner du det? Hur jobbigt det? Hur pressure, jobbigt? Pressure, pressure! Tack. Det är skitjobbigt nu. Ja. Nej, men vi gillar det. Men hade du en annan? Det var ju bra. Det fanns potential. Nu har du bitt, inte sant? Ja. Men skulle du kunna leva på det här, tror du? Ja, det vill jag säga. Är det så? Du är så bra. Alltså, nej, alltså, jag var med i världscupen i år. Men jag kom på sista plats. Men jag var med i världscupen. Så alltså, jag började nog för sent. Man må börja tidigt. Men jag ger mig inte. Nej, det är bra. Det är bra. Det finns lite du får skrika vidare också. Varför den här bättre än de andra, tror du? Varför den här? Ja. För det är mitt ansikt på den. Det är faktiskt det. Ja. Titta, fast med ett större skägg än det du har nu. Ja då, så de är visa kameran. Ja, jag vet, det syns riktigt, men... Men du, vi har en till fråga innan vi släpper dig. Ja. Norrmän som har gått över gränsen till Sverige, finns ju några stycken nu. Mm. Marcus och Martinus. Mm. Vi har... Fler exempel? Ja, Kristoffer har vi här till exempel. Ja. Stordalen. Ja. Vad är det med Sverige som är så mycket bättre än Norge, tycker du? Alltså, det är kaviaren. Är det det? Alltså, när du har spist den kaviaren, så må du komma tillbaka. Kaviar. Kaviar. Säger man på skötska. Kaviar. Ja, men det är bra skäl att komma till Sverige. Uppväxt Östergötland. Bra filmroller också. Ja, tusen tack för att du kom hit. Jag ska träna lite på det här också, tror jag också. Jag provar med din här så länge. Så att, kom igen då. Ja, vi provar igen. Tänk då, puss då. Kör. Oh! Men det var liksom. Man är närmare. Vi är strax tillbaka.